I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. Resan gick bra, bara det att Kit vaknade redan i Stockholm, så att han har fått kolla på Babblan en stor del av tiden. Inte jätteultimat, men det är mycket skönare om alla är nöjda i bilen. Så får man vara ute lite extra när man kommer fram. Nu har jag stoppat in all mat i kylen, vi har packat ur allting ur bilen och vi ska bara gå runt och titta lite och mysa lite. Och snart är det lunch. Och då har vi faktiskt med oss från igår, från middagen. Så att vi behöver inte laga någonting. Utan allting är färdigt, så vi kan bara gå in och äta och gå ut igen. Så mysigt. Och det här är landstället. Heter Fagervik och jag är uppväxt här på sommaren. Så vi har varit här sedan jag föddes. Det här är min farfars ställe. Men jag är uppväxt på en ö här utanför som jag ska visa. Välkommen! Så mysigt! Får se. Pappa ska göra en huggkubbe och även ta ner lite björk och ligga och torka till över vintern. Jack, stanna! Kom! Kom till mig! Pappa måste få vara i fred där inne. Oj, upp igen! Vi måste stå här för att om trädet skulle falla, då får inte vi vara i närheten. Ska vi gå och ställa oss här borta? Vad har hänt? Vad hände? Har du ramlat? Ja. Trädet fallat. Lite svårt att fånga på kameran nu, men det är knallrött. Så, nu är maten färdig. Jag diskar. Ja. Men saxen, hörru, ja, stoppa den där. Vet du kan få hjälpa till att diska sen när vi är klart. Så. Ja, mamma kan diska sen. Släpp. Tack. Tack för att du lyssnade. Vill du komma och äta då? Ta med din stol. Ta med en stol. Det är bajsnödigt. Var tog nappen vägen då? Slå aldrig fel, den ramlar alltid under bordet.
sover. Snart. Och Kit sover sen idag. Så att... Så det är så dåligt nu. Han sover sen middag. Så att han är relativt pigg. Han kommer att somna snart också. Det är helt slut. Jag tror att det är resandet också. Jag sitter och stämmer sig lite i bilen och lite sånt där. Rickard bodde på och sågade upp björken som vi fällde igår. Och han har bytt kedja på den för att den var så seg. Se. Se. Vad är det där? Det är ju en berättare många år i trädet. Jag ska kolla sen vad det är. En, två. Nio eller 30. Nästan lika gammal som mamma. Trädet? Pappa kan kliva med en hand. Ja. Fan vad nöjd du blev. Avslutar vi den här vloggen. Kan du säga hejdå? Hejdå. Kan du säga tack för maten, den var god. Hejdå.